fått ett nytt ridhus. Jag är så himla glad. Titta vad häftigt det är. Det är så stort och så fint. Och jag ser helt flipping, magiskt ut. Och nu håller jag på att krascha i saker också. Jag ska försöka ta mig runt här så jag kan visa hur fint det är. Det är så stort. Det är jättestort. Och jag var inte ett fan av det förra ridhuset. Jag tyckte att det såg så pixligt och plastigt. Och det var dags för att gå vidare i livet. Och här har vi då vårt nya ridhus. Och istället för att bara vara helt rektangulärt så är det L-format. Så vi har en del här och en längre del här som är dressyrdelen. Så den gamla hoppdelen ser faktiskt ut precis som vanligt, nästan. Man kommer in här och vi har helt ny interiör. Men hindren är på exakt samma ställe som vanligt. Vi har bara nya hinder också. Underbart. Så Lin står där hon alltid har stått. Och här kan man då vandra runt för hoppning. Det ser så mycket större ut nu när det är så ljust. Det ser jättestort ut. Det som är kul här är att man kan knata iväg hit bort. Och här ser vi att vi har ett litet hinderförråd. Så jag kan hoppa av och knata upp på läktaren. Och här också, vi har en visibility trigger här. Så jag kan klicka här och välja att bara se mina ridklubbskompisar. Eller alla, eller gruppmedlemmar. Och vi har inte haft det här nere förut, tror jag. Så jag tror faktiskt inte vi har haft det här förut. Eller kanske vi har. Oavsett vad, vi har det här som man kan använda det. Om det har funnits förut, då kanske jag har gjort det. Annars så har vi det nu. Jag kommer faktiskt inte ihåg om vi har haft det förut. Men det är bra oavsett. Så här kan man då sätta sig och titta på folk som rider. Kul ifall man har klubbevent och liknande. Jag är aldrig med på klubbevent. Så vi har lite fasta kameror. Och också förstås min kamera. Jag kan resa mig upp. Och jag kan ju klättra runt här uppe också. Så jag kan gå högst upp ifall jag vill. Här kan jag vara, där kan jag vara. Någon annanstans kan jag vara. Och jag ska gå och hämta upp Sadrak igen. Så vi har också en öppning här borta. Man kan gå in. Jag tror inte det händer något särskilt här. Vi har lite mer hinder och liknande. Och om man nu gör tävlingarna så kan man göra dem via Lin som vanligt. Eller genom highscoreboard sen. Jag tänkte bara ska titta lite grann på hur det ser ut idag. För att jag har provat att spela de här loppen en gång i den här nya hallen. Och jag tyckte att det var svårt. För att jag liksom inte riktigt... Det såg inte ut som jag var van det riktigt. Men jag tror muskelminnet kickar in efter ett tag. Det är bara att liksom känna sig in på tävlingarna igen nu då. Det ser lite annorlunda ut här om man inte har samma hinder längre. Men det känns bättre nu. Första gången så undrade jag liksom, men gud, har jag verkligen gjort det här förut? Men det har jag tydligen. Men nu börjar man känna att nu har man lite koll igen. Men det är så mycket trevligare än innan. Det känns verkligen som att det här är mycket större, tycker jag. Okej. Så det här är alltså hoppdelen. Magisk. Och då ska vi in på dressyrdelen, som är ännu bättre. Här borta så har vi då ett ridhus som är stort som attan. Så ni som håller på med klubbevent och liknande kommer så väl få plats här inne. Så det är en enorm bana. Och man kan ju då kapa dem på mitten ifall man vill. Ha lite mindre. Man går här istället. Men det som är så intressant här är att dels så har vi två stycken läktare. Vi har inte haft läktare på dressyrdelen förut, va? Om vi går upp här så kan jag dels knata iväg hit bort. Där jag kan byta man på min häst. Så säg att man har ett event och vill knoppa hästen. Gå hit, knoppa hästen. Tyvärr kostar det fortfarande 19 star coins. Jag önskar att vi en dag kunde göra ett hästhår storage. Så har vi inte idag, men man kan byta här. Jättepraktiskt att slippa springa tvärs över Jordvik bara för att byta man. Här borta ska jag nu hoppa av. Där. Och här kan man köpa hästmat och picknickkorgar. Man kan sätta sig här och chilla lite grann. Trevligt. Mycket. Man kan gå hit bort och öppna sin garderob. Så ifall jag kommer på att jag har missat just det trendset jag vill ha. Inga problem, gå hit och hämta det. Kan inte bli lättare. Och så har vi också här två små datorer. Eller små små. Den ena datorn ger mig en kameraluck.
Så ni ser här att jag kan se både uppifrån och från sidorna. I underbart coolt. Man går ut genom att klicka på cancel. Och jag kan gå till den här musikspelaren och välja musik. Så jag kan ge folkavant. Det här är inte folkavant. Det här är faktiskt Silvergrid Stringboardet. Det här är dock den nya kyrmusiken vi har. Jag låter den så här, jag lyssnar på alla spår, trodde jag. Alltså Lisa, jag tror att det var väldigt högt så jag måste pausa, känner jag, för jag hör inte mig själv. Jag tror att Lisa skriker är enbart hennes akustiska saker, men jag är inte helt säker på det. Så ni kan bara titta på lite noggrannare om man vill det. Vad gjorde jag av Sadrak? Estis. Så här har ni allt det här inne. Så en perfekt hubb för att hänga med kompisar. Och återigen så kan man ju dölja andra som bara ser sin klubb. Men nu kommer vi till det som kanske är ännu bättre än bara hur coolt det är. För att way back in the day, eller i våras, så utvecklade jag en liten funktion. Det var en funktion som jag pratade om med mina kollegor direkt. Jag fick veta att jag skulle gå in i game design teamet. Och min första fråga var, är det här möjligt? Och svaret blev, ja det är möjligt. Så jag pushade lite grann för det och fick till slut lite support för att jag har inte utvecklat system tidigare alls. Så jag fick support att utveckla systemet, men det är designat av mig. Och jag har även byggt upp det absolut första systemet. Och jag har också byggt upp ett till system som jag hoppas kommer släppas någon gång i framtiden. Jag gjorde det där jag skulle dokumentera allting, så jag tänkte att då får jag bygga till. Så om vi har tur kanske kommer mer sånt här. Jag hoppas det, för att jag tycker att de är jätteroliga. Det är paddock props. Så det här har inte haft någonting med att göra mer än att jag har dokumenterat hur det går till så att min kollega då kunde göra samma sak. Jag tror inte det var så avancerat om man vet vad man gör. Men man går fram till en tavla. Det finns en sån här i Målandstallet också. Vi är Målands paddock hos Bobcats. Det är den som jag har byggt upp. Så man går hit. Man klickar på en av de tre knapparna och får då olika grejer som händer i paddocken. Så här på bana A så har vi lite cavaletti. Man kan göra åt båda håll, alla olika håll och kanter. Man bestämmer själv hur man vill använda det här, vilket är det som gör så kul. Om vi går ut här igen så ska vi öppna bana 2. Och här har vi då lite koner. Om jag nu kommer in här igen. Så det här är väldigt simplistiskt, men det är mer så här ifall man vill ha några koner utplacerade. Kanske för att hjälpa till lite grann vad man ska göra här eller någonting, så kan det vara bra. Till exempel om man nu vill dela av ridbanan så får man hjälp här eftersom de här står precis på mitten. Så om man tycker att den här banan är jättestor och jag och min klubb vill ha någonting lite mindre att rida på, sätt upp den här banan allihopa. Det är bara att alla går fram till tavlan, väljer bana B och sen så får ni upp det här. Så har ni lite mindre bana att rida på. Och nummer 3 är det som jag tror folk kommer tycka bäst om med det här faktiskt. För om vi då springer ut här och väljer bana C. Så får vi upp dressyrbanan från Jordviksstallets öppet hus. Det här var nog bland det första vi började prata om då paddock prop-systemet var på plats och vi visste att ridhuset skulle göras om. Då var frågan, okej, kommer vi ha plats i nya ridhuset för att sätta in dressyrbanan så man kan använda den när man vill? Och svaret blev ja, det kommer vi se till att hända. Så det var faktiskt ganska viktigt för oss då vi visste att ridhuset skulle göras om, att den här dressyrbanan skulle få plats så att man kan rida i den när man vill och inte bara på Jordviksstallet öppet hus. Och jag tycker det är nice också för att vissa grejer runt Jordviksstallet är ganska gamla och det ser ibland lite tråkigt ut när man ska ta bilder där och man ser så här gamla träd borta i Skördebygden och Jarlaheim i bakgrunden och allt vad det nu är. Här inne! Nytt, fint, fräscht ridhus. Perfekt! Och om man nu har tävlingar med sina kompisar, jättebra. Nu kan jag traska iväg hit, jag kan klicka där och jag kan se ett helt dressyrprogram härifrån. Nu ser jag liksom att hon rider en liten volt här. Ska jag kanske fortsätta på volten? Yes! Och jag misstänker då att den här ryttaren också har här uppe. Fågel in i ridhuset, jättetrevligt. Det här är magiskt. Jag älskar det här, jag är jättelycklig. Vi ser att farmor här borta troligtvis hoppar på cavalettin. Jätteroligt. Hästarna ser ju helt galna ut så här uppifrån. Men jättehärligt att få se banan på det här sättet. Så det här är Star Stables nya ridhus. Jag älskar det här. Det är helt fantastiskt. Och jag kommer fota så himla mycket här inne. Jag skulle personligen jättegärna ha många fler såna här
paddock props här inne. Liksom sätta upp fler tavlor överallt. Ifall det kommer hända vågar jag inte säga någonting om, men jag älskar att bygga saker. Så jag är faktiskt nästan lite besviken att jag inte var med i det här projektet, för jag hade så gärna velat bygga här i det huset. Jag älskar här i det huset, jag tycker det är helt fantastiskt. Det är så kul att ha en riktigt bra ridbana äntligen. Vi har inte haft en så här bra ridbana på någonsin, och särskilt kvadratiska ridbanor har vi haft tidigare. Så jag har ganska på med rektangulära banor, och särskilt banor i ganska vettiga mått som man kan ha bokstäver. Och det har liksom bara blivit typ att de som nu gör om områden är så här, men ovala banor känns nice, det ger ett fint mjukt intryck. Håller helt med om det. Däremot som gameplay designer är det jättesvårt att få plats med saker i ovala banor, tycker jag. Och sen föredrar jag personligen också rektangulära banor som då överensstämmer med måtten. Nu i synnerhet blir det här, jag tror det här kanske 40x80 om man tittar på riktiga mått. Jag ser liksom att det är ganska långt här emellan. Men den här lilla kanske är, jag tror inte det här kan vara 20 meter kanske. Jag tror faktiskt det är meningen. Jag tror meningen att det här ska vara 20x60. Och då kanske den här stora är 40x80 faktiskt. Inte helt säkert. Jag är rätt säker ändå på att den här dressyrbanan var byggd i korrekta mått för långbana. Så den är nog troligtvis tänkt att vara 20x60. Men ibland så blir saker också lite, det blir inte riktigt det formatet man tänkt sig om man tar det från sina 3D-program in i spelet. Så att högst troligt ska det vara 20x60. Hur som helst, det här är ridhuset. Jag älskar ridhuset, det är underbart. Spendera tid här, lär känna ridhuset, testa alla funktioner. Jätteroligt. Och det var inte den här gången. Så förhoppningsvis så ses vi nästa gång.